Nej, men god dag och hej på dig och hjärtligt välkommen till kursen CMS 201, eller som många väljer att kalla den, Content Management System. I den här kursen kommer ni att stöta på mig och Patrik, och vi kommer att göra det bästa vi kan för att se till att du får så trevlig tid som möjligt på den här kursen. CMS 201 eller Content Management System handlar om WordPress. Syftet med den här kursen, kort och gott, är att ni ska bli mästare på WordPress. Ni kommer att använda WordPress för att göra jättemånga olika saker, och det är det som den här kursen går ut på. Det är en hel kurs i att göra bra grejer med CMS:et WordPress. Vad ett CMS är för någonting och vad WordPress är för någonting är naturligtvis inget man behöver veta nu. Det kommer att förklaras genom kursens gång, om jag har gjort mitt jobb vill säga. WordPress är ett så kallat standardsystem, det vill säga det är ett system som man införskaffar till bolaget, och sen så får man det här systemet att integreras i den platsen som det ska användas på. Det kan vara att det ska se ut på ett visst sätt eller att det ska funka på ett visst sätt, men WordPress är ett så kallat standardsystem som man helt enkelt lägger på sin organisation eller där man nu vill ha det, och får det funka på det sättet som man vill. I den här kursen så kommer vi att gå igenom hur WordPress funkar. Vi kommer att ta en djupdykning i WordPress inre genom i princip hela kursen för att få reda på antagligen mer än vad man behöver veta för att få det här att flyga. Vidare så har vi visst innehåll i den här kursen också. Ni ska installera, konfigurera upp detta CMS:et WordPress. Ni ska titta på hur det funkar under ytan, hur WordPress är liksom uppbyggt. Ni ska anpassa hur WordPress ser ut. Ni kommer att kika lite säkerhetsaspekter och sånt där vad det gäller WordPress, för det råkar vara en lite småviktig sak att ha i bakhuvudet när man gör sajter med hjälp av WordPress. Ni kommer att greja lite grann med insticksprogram också, för WordPress är ju som sagt ett standardsystem som man får att se ut hur man vill och funka som man vill. Och ni kommer att testa på båda delarna där, både och få det att se ut som ni vill och få det att funka som ni vill. Uppbyggnaden på kursen är ungefär så här, för att inte säga exakt så här. Okej, den är exakt så här. Vi går inte utanför ramarna alls. 9 stycken moduler. Börja med att kolla över WordPress som ett CMS. Hur funkar WordPress som CMS? Vad är CMS för någonting? Och lite mer om sånt där. Sen hoppar vi bakom ytan och lär oss lite mer om vad är det som får WordPress att ticka. Vi kollar upp hur WordPress fungerar bakom ytan helt enkelt. Nummer 3, där ska vi skapa ett tema. Nummer 4 kommer vi att kika på hur man gör så kallade plugins. Det var det som gjorde funktionalitet på sidan. Nummer 5, då kommer jag att göra ett tema från start. Jag börjar med tomma filer och så bygger jag upp ett fungerande tema från grunden och upp, så att säga, så man får se alla komponenter som finns där och så vidare. Nummer 6, då pratar vi om någonting som heter WordPress Multisite. Det är ett sätt vi kan använda oss av för att om vi på en dator har, låt oss säga, 30 stycken WordPress-sajter. Istället för att behöva uppdatera 30 stycken och hålla 30 uppsättningar med användare ajour, så kan vi installera WordPress en gång och säga den här WordPressen är en så kallad multisite. Och i denna multisite så kan vi skapa 29 stycken till, så att säga. Otroligt praktiskt. Vi hoppar in på den 7:e delen och pratar lite mer UX och tänker efter hur gör vi för att skapa en upplevelse för besökaren, för det är ju
ofta det handlar om, att skapa en upplevelse på något sätt. Nummer 9, då ska vi titta på lite säkerhetsaspekter som är bra att ha i huvudet när man grejer med WordPress. Och avrundningsvis, modul nummer 9, där lär vi oss hur man bygger sajter med ett plugin som heter Elementor. Plugins finns ju både stora och små, och så finns det gigantiska, och Elementor är väl en av kategorierna av den senare slaget där. Så kommer kursen att funka. Hör och häpna, vi har ett schema i den här kursen. Men det är ovanligt, ni har varit med om det förut. Det är du som bestämmer takten på kursen. När kursen börjar kommer första delen att bli upplåst, eller att vara upplåst. Där finns det föreläsningar, och så finns det en uppgift. Och ni gör uppgiften, får ett okej från oss, varpå andra delen i kursen kommer att bli tillgänglig för dig. Jag kommer inte att stå och säga något visst datum så någon modul blir tillgänglig. Det är du som bestämmer det. I den takten som du gör färdigt uppgifter kommer moduler att automatiskt öppnas beroende på när du är färdig med dina uppgifter. Jag kan inte ens om jag ville lägga mig i det där. Vi kommer att ha kursgäng i kursen, naturligtvis. Tisdagar och torsdagar är det, och 10-11 på tisdagar och torsdagar. På tisdagen så har vi även en kvällspass mellan 19 och 20. Ni är hjärtligt välkomna i vanlig ordning till dessa kursgäng. Det här är ju inte världens lättaste kurs, ni ska ju faktiskt göra någonting också. Tänkte vi skulle gå igenom lite grann vad det är för någonting ni ska göra. Genom kursen så är det 3 stycken inlämningsuppgifter. Sedan så är det ett projektarbete. Och så är det en manual. De här grejerna är det ni ska göra i kursen. Inlämningsuppgifterna tänkte vi skulle kika på alldeles strax lite grann. Och projektarbetet lika så. Men det är de här sakerna som ni ska göra i kursen i alla fall. Inlämningsuppgifterna kan ge dig ett U eller ett G, förhoppningsvis ett G. Projektarbetet och manualen kan ge dig U, G och VG helt enkelt. Så det är på projektarbetet som man verkligen visar vad skåpet ska stå. Kan vi titta på lite exempel på hur det kan vara. Första uppgiften, då ska ni installera WordPress. Ni ska byta tema på WordPressen, ni ska skriva en post, ni ska skriva en page och ni ska skriva en kommentar. Allting står naturligtvis i dokumentet som rör inlämning, uppgift 1, vad för någonting som ni ska göra i den där. Så, installera WordPress i alla fall, det är den första uppgiften, den är inte überkrånglig. Andra uppgiften, den är überkrånglig, nej jag skojar bara. Andra uppgiften går ut på att ni ska göra en widget och lite mer regler för vad det är för någonting som ni ska göra. Det står naturligtvis ihop med inlämningsuppgift 2. En widget är en liten grafisk komponent kan man säga som liksom lever oftast på en sidebar i WordPress eller på webbsidor i stort. Ni ska göra en widget som hämtar in data via JSON från en extern tjänst. Den externa tjänsten skulle kunna tänkas vara, jag har 3 exempel här. Sveriges Radio P3 exempelvis. Man kan i ett så kallat API få reda på vilken låt som spelas just nu och vilken låt som spelades nyss. Och så kan man skriva ut det i en liten widget. Man kan göra lite en widget som slumpar fram quotes från en textfil. Man kan göra widget som hämtar in via JSON och visar upp det där. Ett skämt kanske, vad vet jag. Modulen 4 så kommer jag gå igenom hur man gör allt det här. Jag kommer bland annat att använda mig av någonting som heter Open Weather som är en tjänst man kan nyttja för att fråga
ett API om vad det är för väder på en viss plats. Jag kommer att gå igenom massor av de här olika widgetsarna, så jag tror att ni har tillräckligt på fötterna. Inlämningsuppgift nummer 3, då ska ni skapa ett så kallat child-tema. Så här fult kommer det att bli när det är färdigt. Det är inte vackert, men ni ser att det är färdigt i alla fall. Ni installerar ett tema som heter Hello Elementor. Och ihop med Hello Elementor så gör ni ett så kallat child-tema till detta. Det här child-temat ska ha precis den här bakgrunden. De här fonterna, de här färgerna, det här mellanrummet mellan posterna och så vidare. Allt står i inlämningsuppgift 3. Så där kan den där se ut när den är klar. Eller rätt sagt, så där ser den ut när den är klar. Utöver detta så hade ni ju ett projektarbete och en manual som ska skrivas också. Projektarbetet är UGVG. Det ska ni göra med Elementor. Allt vad det gäller Elementor kommer i den sista modulen. Och manualen är tänkt att vara som en bruksanvisning för den som får sajten. Låt oss säga att ni sitter och gör en sajt till Ahmeds korvkiosk till exempel. Då är det tanken att ni ger Ahmed webbsajten ihop med en manual ungefär på samma sätt som om man köper en kontorstol från IKEA. Så får man med en manual som visar hur man sätter ihop den och hur man använder den och sånt där. Det ska ni göra också ihop med projektarbetet. Det är det som vi kallar för manualen. Kurslitteratur. Ni kommer troligen inte att bli überchockade att vi har ingen större kurslitteratur på den här kursen. Jag har någon gammal bok jag hittade i en byrålåda. Du kan väl köpa den om du vill. Men i vanlig ordning, vi har ingen direkt kurslitteratur. Det är föreläsningsfilmer och det är resurser på internet som utgör litteraturen i vanlig ordning. Examinationen på kursen. Ja, för att klara den här kursen så ska man få åtminstone G på inlämningsuppgifterna och åtminstone G på manualen och på projektarbetet. På projektarbetet kan man ju dessutom få lite högre betyg, men det är det som ni ska göra för att klara den här kursen i alla fall. Allting ska vara godkänt, alla 5 saker ska vara godkända, och vill man sikta på ett VG i kursen så ska man lägga krutet på att göra en riktigt bra manual och en riktigt bra projektarbete. När ni gör den här slutliga uppgiften, när ni ger er i kast med projektarbetet på den här, så vill jag att ni använder sakerna som ni har lärt er, inte bara i den här kursen utan även i tidigare kurser. Ni vet jättemycket. Ni kan det här med design. Ni har lärt er om färg och form. Ni har lärt er att planera projekt. Ni har lärt er hur man gör personas, user stories, sådana saker. Använd de grejerna. Det blir mitt tips. Vi kommer att ha i vanlig ordning kursgäng också. Tiderna, tisdagar, torsdagar, sa vi nyss. Länken finns på Canvas i vanlig ordning. Och ni har den här också. Ni har säkerligen bokmarkat den där sidan redan, för alla mina kursgäng tycks vara i det där rummet. Om vi ska kika på hur kursen ser ut liksom, om vi ska titta på en tidslinje på kursen, så är det ungefär så här. Kursen börjar första veckan. Någonstans några dagar in i kursen bör ni ha lämnat in inlämningsuppgift nummer 1. Några dagar efter det, någon vecka efter det, ungefär någon vecka, ja, en vecka i alla fall, då har ni lämnat in eran widget. Någon vecka efter det där, kanske 2 veckor senare, så har ni lämnat in eran tredje inlämningsuppgift. Sen är det lite lugnt med inlämningar på grund av att ni sitter med ert projektarbete fram till slutet av kursen,
då ni lämnar in manualen och själva projektarbetet. Hur allt fungerar vad det gäller inlämningar och så vidare, hör och häpna, det finns i respektive inlämningsuppgift. På det där sättet, kära ni, kommer den här kursen att funka. Jag och Patrik har kört den här kursen i massa år och hittills så brukar alla tycka att det är en riktigt bra kurs, att man lär sig någonting riktigt kul också. Hoppas att ni kommer få en jätteskön tid på kursen och just dig vill jag se extra bra grejer ifrån. Jag heter Christian och tillsammans med Patrik tackar vi så hjärtligt för den här stunden och så ses vi på kursängen. Hej på sex!